Hej och välkomna till Nice i Serbien! Jo, första dagen i Serbien, om man inte räknar gårdagen som ni såg i förra videon. Nu ska vi gå till någon sån här minnespark. Här ska vara någon stor turistattraktion. Sen så får vi se vad vi gör då. Jag vet inte vad man ska göra här riktigt. Men det är, jag ska nog visa lite byggnader ska jag göra. Ja, ni såg en kraschad bil. Vad undrar vad som hade hänt där. Men ja, så välkomna. Vi ses i parken. Här i Nice. Kinesiskt center här i vet du det, Serbien. Yes. Se vad Kina har att erbjuda i Serbien då. Är det där lag, kinesisk lag då? Leksaker. Ser jag framför mig. Ja, kan man köpa allt, kläder kan man köpa här. Det är damkläder. Ska vi se. Ska gå in här. Kan man köpa leksaker. Kanske billig peng. Ja, varför inte en strykbränna från Kina? Nu har jag tagit mig bort från Kina-affären och ska visa er någon som verkligen finns överallt i den här staden. Och det är faktiskt den här spelrum eller spelbutiker. Maxbet har vi här. Och där borta vi Maxslott. Och det finns precis, jag satt precis överallt i stan. Förhoppning på att man ska vinna på spelmaskiner förmodligen. Det är typ det man kan filma här, det är inte jättemycket. Men nu går vi över här och ser om vi inte blir överkörda. Jag ska säga så, på serbier verkar gilla att spela betting, antar jag. Känner några, jag vet inte, jag känner serbier just, men joggar känner man ju några stycken. Men jag tror mer bosnier och kroatier jag känner faktiskt. Och här har ni tågstationen i Nice. Om ni vill åka till Belgrad från Nice kan man köpa sin tågbiljett här inne. Jag skulle nu ha gjort det om jag inte skulle till Kosovo. Så skulle jag faktiskt tagit tåget till Belgrad härifrån. Så det ska kosta ungefär 100 kronor. Så ja, är ni här i krokarna så kan ni hoppa på ett tåg till Belgrad. Det ser ganska okej ut om ni kollar på tåget där. Helt okej. Helt okej. Men det får bli en annan gång kanske. Eller ja.
Tåg alltid att föredra mot buss. Men här då, här framför mig har vi ett gammalt härligt lok. Dört, dört, kan man säga. Yes, jag har tagit mig till fortet här i Nis. Och vad har jag gjort här? Jo, jag köpte mig en Pepsi för 22 riksdaler, svenska riksdaler. Fick jag mig en Pepsi. Det, ja, det, jag vet inte. Det hände inte jättemycket i den här stan. Det är väl för att det är typ en måndag i augusti. Folk är ute. Få lite. Ja, drick. Jag vet inte. Dricker lite. Ta en fika. Här. Vad du ska. Vet du vad jag ska göra resten? Ja, klockan är ju typ 4. Så. Man har väl gjort. Har väl gjort niss. Det ska finnas sån här. Dödskalle museum här också. Från, men det är stängt då, så jag ska inte gå dit. Det ska vara så här historisk. Man under, jag vet inte, det var någon stor slag här för många år sedan. Så begravde de sparade skallarna. Det är lite som om det varit i Prag, i Kutna Hora, finns det ju en dödskallekyrka. Det hade nog med pesten att göra. Det här var nog en, jag tror det var någon stor strid här för, ja, kanske 500 år sedan eller något. Så det ska finnas Skull Tower heter det. Dödskalletornet. Men det var inte öppet på måndagar, så det får vi strunta i. För imorgon åker vi till, ni vet vad, vart, ni vet vart jag ska. Kosovo. Ja, men vi får se vad vi gör härnäst. Får se hur det blir. Går och äta något ska jag väl göra också idag. En Coca-Cola och en chicken wrap har vi köpt oss för ungefär 60 kronor. Ganska bra pris tycker jag. Men det är mycket, det blir mycket alternativ mat då nu här. Ni ser, dagen har kommit till en ända här i Nis också. Man lyckas klara av det här, den här destinationen också. Och i nästa vlogg åker vi till, eller vi försöker åka till Kosovo.
inne i nästa vår logg. Och ja, det blir en bussresa. Det är bara typ 2-3 timmar. Men vi får se vad som händer på gränsen. Ja, som jag har sagt förut, anledningen varför jag åkte till Nice först, för att man kan inte passera man kan inte åka utifrån Kosovo in i Serbien om man inte har en stämpel först i Serbien. Så därför har jag åkt till Serbien först och inte Kosovo först. För sen ska jag ju bara ta mig upp egentligen. Så därför är jag i Nice. Därför har väl det här, jag vet inte riktigt vad man skulle ha gjort där. Men jag har ju gjort lite grann. Gått runt där och kollat på lite byggnader och lite parker. Och ja, käkat en kyckling wrap. Ja, inte mycket mer än så. Men tack för att du tittat. Och i nästa video så blir det Kosovo gränsvideo igen. Vilka gränsvideos här. Så gränsen mellan Kosovo och Serbien. Så nu är jag i Serbien. Så jag önskar mig lycka till. Och det här är balkongen. Jag har på vandrarhemmet. Där kan ni komma in till se imorgon. Eller i nästa video. Men ha det bra till nästa gång. Så ses vi. Ja, vi ses i Nice. Och jag ska åka till huvudstaden Pristina i Kosovo. Häng med i nästa video. Och god natt. Och sov gott.